Allt som jag ser hänger med. Nej. Ska det här vara med? Ja, om du fortsätter prata så blir det med. Yeah.
diskuterar i valet 2010. Vi har sett typen av politiska krafter kommer att driva hela det på språk till deras förslag. Vi är alltså som enda landriktning. Vi har alltså realisera, öppna politiken, öppna för arv. Vi har inte låtit dem in dem i våra hjärnor, vi har styrits ideal. Vi ska avslutningsvis prata frågan och vara inne på det. Den rödgröna oppositionen kommer att avgå och du träffar Löfven som statsminister. Släppt ut en sån hand till det är ett rimligt sätt att dra av deras Sverigedemokraterna och regera på en röd att göra. Om en vecka går svenska. Vad är det för regering som styrar Sverige om du blir statsminister? Man ska för att Sverige får den. Och för mig är det bäst att säga att före valet så har vi ett enda. Vår uppgift måste vi komma till riksdagen att försöka bli en handlingskraft regering till. Och stödgränsen. Det är ju bättre förutsättningar för en stabil regering än att bara komma med ett enda alternativ. Fast det finns inte bara ett alternativ. Det finns ett förberett regeringsalternativ med fyra partier som har 265 förslag som vi är 100% eniga om. Problemet är på den rödgröna kanten så finns vår manifest med drygt 230 förslag. Men det är oens om 92%. Så det är klart att undrar vi, vad blir regeringspolitiken? Men ja, det är klart att vi ska vara inriktade på att Sverige ska kunna regeras. Men det är viktigt att det också landar i vilka förslag man går fram med. Det är ju svårt för borgerliga partier att ställa upp på era skattehöjningar och utbyggnad av bidragssystem eftersom vi helt enkelt tror på en annan samhällsutveckling som snarare uppmuntrar företag att växa och se till att jobben blir fler. Ja, här ser vi en tydlig skiljelinje. Ni tror på skattesänkningar för det är ju det ni vill fortsätta med egentligen. Fortsatta skattesänkningar. Ja, jag tror på att ta in lite mer skatteintäkter. Det är viktigt det, för att vi ska kunna ge de här ungdomarna som inte har en gymnasieutbildning, de ska få en gymnasieutbildning. Måste se till att fler kommer i jobb. Och så se till att välfärden fungerar. Så ja, det stämmer. Jag har större skatteintäkter. Det ger mig ett större utrymme. Och det tänker jag se till att prioritera på precis de områdena. Jobb och framförallt ungdomar. Ingen ung ska börja sitt vuxna liv i arbetslöshet. Det är det första som vi kommer att fatta som politiskt beslut. Sen är det skolan. Vi måste rycka upp skolan. Och sen är det välfärden. Se till att säkra välfärden. Det är de prioriteringar som en socialdemokratisk ledning kommer att göra. Fast vi vet om inte med vilka anpassningar till Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Det är det som väntar till efter valdagen. Tilliten växer i ett samhälle där man vet vad en regering tänker göra och där de inte överraskar en efter val. Sen vill jag understryka att du tror att man bara höjer skatten så händer ingenting. Det som händer är att företag ger upp. Jobb slås ut. Unga kan inte vara kvar därför att det blir för dyrt att vara anställda. Det är därför vi säger att din politik är dålig därför att den slår undan jobb. Bättre som vi då gör. Vi lovar inte allt till alla. Men vi lovar att hålla ordning på svensk ekonomi och med Sverigebygge och fler bostäder så till att vi når 5 miljoner människor i år 2020. Du är ansvarig för 8 år, stora skattesänkningar, högre arbetslöshet. Det du kallade för massarbetslöshet när du tillträdde, den är högre nu. Med precis den politiken. Och nu säger du själv att nu kan vi inte fortsätta den politiken. Och då står det där väldigt tom. Nu är det inga nya förslag. Du pratar om 267 förslag. Ett av dem är att barnen ska kunna samla i skolan. Ja, det må ju vara behändigt och kanske fint för många, men det ger ju inte speciellt många jobb. Så det är inte antal förslag som är de avgörande. Och dessutom så är det så att ditt valmanifest omfattas av kanske 36, 37, 38, 50 av Sveriges riksdag. Så du kommer att ha förhandlingar fram till det. Nu är det så att det är bra att vi landar i valrörelsens viktigaste bok, nämligen Alliansens valmanifest, för något annat finns ju inte. Det finns 50 förslag för jobben. Ni har 15 i ert, men den stora skillnaden är att ni alltså lägger så mycket ökad beskattning på företagande och jobb som slår undan ungefär 80 000 jobb. Det är därför din ekvation inte går ihop. Vi har många av dessa förslag inriktade just på att jobben ska växa till 20 000 jobb i byggsektorn om vi får fart på bostadsbyggandet, 300 000 nya bostäder till 2020 och också naturligtvis de satsningar vi gör på kollektivtrafik. Det skapar ett modernt, spännande Sverige som är bra för alla. Du lägger inte dit resurser tillräckligt. Det är därför jag har sett till att ha större resurser. Just för att kunna göra de satsningarna. De hyresrätter som måste byggas, de byggs inte av sig själv. De är de svåraste att få på plats. Och det är därför ungdomarna inte kommer ut hemifrån som de gjorde förut. De blir kvar hemma sedan ett 30-31 år. Låt ungdomarna få en start på sitt förhållande.
Men... Thank you.
Thank you.
Thank you.
Definitely don't want your mum to crack it in round two of the MasterChef finale. I just
say that I have a few different things to make Maddie and Dad happy as well. It's definitely hard to impress my family today. They're all such tough critics, so I really need to think about something good and, you know, try and stick to my heritage at the same time, and that's why I'm going something kind of more Sicilian inspired today. And they're just all so positive, so I'm quite scared about this week, actually. Similar, almost like a family roast, but my new take on it. Traditionally, a Lancashire hot pot is a lamb stew, and it's topped with a beautiful potato galette, and I'm going to try and reinvent that to make it modern. My idea is to cook every component separately, and then assemble it all together at the end. I trim up the lamb, and all the sinew and fat that I've cut off, I'm going to add to the pan with some bacon. That's going to add the meaty flavour into the sauce. I want a really rich, deep, dark sauce, and it has to be perfect. Come on, son. I know that my family will love this meal. That's all the flavours that they really love. Mum's obsessed with lamb, Maddie loves big, bold flavours in the sauce, and Dad loves mushrooms. Panzanella is a bread salad, and it's not only with tomatoes. I'm going to make it today with mushrooms. I should bring my bread, Laura. You should have bought your bread, Mama. Yeah. I think the key to this dish is how you're going to get the flavour of that lobster and the butter and the herbs to blend with the... Thank you.
Thank you.
Thank you.
bra. Thank you.
Ja, det var ju bara behändigt och kanske fint för många, men det ger ju inte speciellt många jobb. Så det är inte antal förslag som är de avgörande. Och dessutom så är det så att ditt valmanifest omfattas av kanske 36, 37, 38, 50 i Sveriges riksdag. Så du kommer att ha förhandlingar fram till det. Det är ju så att det är bra att vi landar i valrörelsens viktigaste bok, nämligen Alliansens valmanifest, för något annat finns ju inte. Det finns 50 förslag för jobben. Ni har 15 i ert, men den stora skillnaden är att ni alltså lägger så mycket ökad beskattning på företagande och jobb som slår undan ungefär 80 000 jobb. Det är därför din ekvation inte går ihop. Vi har många av dessa förslag inriktade just på att jobben ska växa till 20 000 jobb i byggsektorn om vi får fart på bostadsbyggandet, 300 000 nya bostäder till 2020 och också naturligtvis de satsningar vi gör på kollektivtrafik. Det skapar ett modernt, spännande Sverige som är bra för alla. Du lägger inte dit resurser tillräckligt. Det är därför jag har sett till att ha större resurser. Just för att kunna göra de satsningarna. De hyresrätter som måste byggas, de byggs inte av sig själv. De är de svåraste att få på plats. Och det är därför ungdomarna inte kommer ut hemifrån som de gjorde förut. De blir kvar hemma sedan ett 30-31 år. Låt ungdomarna få en start på sitt
Thank you.
Allt som jag säger hänger med. Ska du här vara med? Ja, om du fortsätter prata så blir du med. Va? Ja.